fortsätta nu med de olika faserna. Vi har sett hittills tre faser. Lexikalisk analys, syntaktisk analys och semantisk analys. Så vi ser att egentligen är det ju samma program man jobbar med hela tiden. I vårt fall den här raden eller satsen här, positiva minus 1,6. Vi bara analyserar dem på olika sätt, översätter till andra representationer och skickar vidare till nästa fas. Och nu hade vi passerat semantisk analys och vi fick fram från det här syntaxträdet som vi fick från den syntaktiska analysen eller en parsen, så har vi gjort om lite grann, till exempel lagt till vilken sorts plus och vilken sorts gånger och att det här måste bli ett flyttal till exempel. Och vi ska jobba vidare, men jag glömde bort en sak som jag skrev dit här. Nämligen ordet lexem. Och lexem betyder helt enkelt den sekvens av tecken som används för att ange en token. Till exempel då variabel rate. Den identifierar den som internt heter nummer 17. Ja, i källprogrammet så anges ju den av RATE, de fyra bokstäverna. Och det är alltså de fyra bokstäverna som är lexemet. På samma sätt som 6:an och 0:an är lexemet för talet 60. Och plusset är lexemet för additionsoperatorn. Det vi vill göra nu innan vi genererar kod, för nu finns det egentligen grovt sett två saker kvar att göra. Ett är att generera den färdiga koden, uppkopplingen från kompilatorn, men även att optimera. För att ni vet att kompilatorer kan ha ett optimeringssteg som kanske inte gör koden perfekt, men förbättrar den på olika sätt så att den går snabbare eller tar mindre plats. Och för att kunna optimera, ja, man kan ju jobba med det här trädet och flytta om och så för att få en snabbare bild. Men det brukar vara lättare att göra ett speciellt format som är lättare att jobba med, främst optimeringssteg. Så nu ska vi generera detta interna specialformat och det kallar vi för mellankodsgenerering. Man talar om mellankoder, intermediate code. Så att vi tar vårat syntaxträd, ett nytt syntaxträd ska vi göra. Och det där var också ett syntaxträd. Och eftersom vi inte får plats på tavlan så får vi sudda lite och börja om här. Ut i den semantiska analysen och till mellankodsgenerering eller intermediärkodsgenerering kan vi säga. Mellankodsgenerering eller mellankodsgenerator kallar vi den här fasen. Som var den fjärde. Och ut kommer någon form av representation av programmet. Det finns något som heter 3-adresskod som är ganska populär. Då skulle det där trädet kunna bli någonting i stil med det här. Först har vi en temporär variabel som får värdet 60,0. Sen har vi en temporär variabel till som blir identifiera 17 och vad det var rate gånger det där värdet och tempet. Och sen temp 3, vad blir det då? Jo, då gör vi plusset där. Hos plus värdet av multiplikationen som ligger i temp 2. Och sen var det det var init som var det
komma in liksom då med identifierad trea. Och pos får då värdet som ligger i temp trea. Ja, ni ser att, om jag antagligen berättar, att det är egentligen samma program men uttryckt på ett lite annat sätt. Med hjälp av temporära variabler. Varför gör vi så där? Jo, det är för att när vi så småningom ska generera maskininstruktioner, då är en maskininstruktion typiskt multiplicera ihop två saker och lägga resultatet där. Att samma maskininstruktion kan göra både gånger och plus samtidigt, så att vi kan skriva hela uttrycket som en instruktion. Det går ofta. Man får ha mellanresultat att jobba. Så att intermediärkoden eller mellankoden inför temporär variabler på det här sättet. Och nu är det förstås inte så, om man tänker efter lite, att det här är text som lagras i datorn. Varför är det inte text? Det jag var ute efter var att om vi gör text här, då måste vi börja om med scanner och parser. Så att det här är någon form av internformat. Det kan vara en array av struktar och så i varje strukt och så ligger. Och vad är det för någonting? Jo, det är gång i operationen och det är variabel 3 och variabel 17. Sen ska resultatet läggas i variabel 86. Ja, något i den stilen kan det. Så att det är alltså inte så att man sen måste man börja om. Rekursivt där jag är helt med skanning och sånt. Ja. Den där intermediärkoden, jag nämnde ju att en orsak att vi gör det här, det är ju för att kunna optimera. Så att vi får föra över resultatet till optimerare. Och än så länge är det ju inte riktiga maskininstruktioner och sånt. Så att vi kan kalla det maskinoberoende. Maskinoberoende optimering. Och vad kan den göra för saker? Ja, till exempel kanske den kan göra någonting i stil med att göra om detta till temp 1. Lika med rate gånger 60,0 direkt. Och istället för att plussa ihop in i temp 2 och lägga i temp 3 och sen kopiera temp 3 till pos, ja, då kan man lägga resultatet direkt i pos. Så att vi kan skriva pos är lika med init plus temp 2. Och det här är alltså också mellankod, men förhoppningsvis mindre och snabbare. Även om det ibland finns en motsättning mellan mindre och snabbare. Men i det här fallet så är det förmodligen både mindre och snabbare. Så! Du ska inte ha tempet där. Vad gjorde du fel? Ja, ursäkta, tempet. Så ska jag titta. Ja, nästa steg, kodgenerering. Så vi tar resultatet från optimeraren och skickar till kodgeneratorn. Och beroende på vad det är för målprogram och vad det är man vill ha ut för någonting så genererar man maskininstruktioner eller assemblinginstruktioner eller vad det nu är för någonting. Vi kanske har en instruktion load float till register 2 i processorn från ID3 som är där vår variabel rate ligger. Sen kanske man kan multiplicera flyttal med UF och från R2 till R2 och sen kan man direkt lägga dit 60,0 som en
direkt och brand. Och vi ser att nu dyker upp register här. Att om vi genererar riktig maskinkod för en riktig processor, ja, då funkar det inte att ta två minnesadresser och multiplicera på det. Det finns processorer som kan göra. Men det är vanligt att man måste flytta saker till register i processorn och sen kan man räkna det. Och sen så flyttar vi från R2 till R1 och så vidare. Så det genererar ju alltså inte färdig körbar maskinkod utan assembler kod. Men det är ganska lätt att översätta den till maskinkod. I alla fall, nu är vi kanske klara. Det kan, förutom de här 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken stegen, tillkomma ett sjunde steg. Maskinberoende optimering. Gamla upplagan av boken hade inte optimering som två olika steg, men den nya optimering. Då gör man då optimeringar som är specifika just för den här processorn. Kanske att man kan använda registren på något lite smartare sätt. Att det finns särskilda instruktioner i just den här processorvarianten där, som går lite snabbare och sådana saker. Kom ihåg det, kombinatorns faser, det är typiskt en sån sak som vi skulle kunna ha på den nya, mycket förenklade teoritänden. Och vad ger en fas för utmaning och så? I äldre system och första kompilatorerna så kunde det mycket väl vara så att varje sån här fas var ett eget program. Man hade inte plats till hela kompilatorn och minnet på en gång. Man skrev mellan resultatet på en fil och sen kunde nästa program jobba vidare med det. Nu så är alltihopa uppsatt till ett program för det mesta. Och det behöver inte vara så att först kör man klart den här delen och sen när det är klart och man har byggt upp det här resultatet i minnet så startar man nästa del, utan det kan vara satt på en massa olika sätt det här. Det skulle kunna köras parallellt i sju olika trådar som matar saker till varandra, även om det kanske inte är så vanligt. Eller det anropar vartannat på olika sätt. Till exempel kan det vara så att scannen, den som läser bokstäverna i inmatningen och gör om till tokens, den är en subrutin. Och att parsen, den som ska analysera att det här är grammatiskt rätt och sen bygga upp det här syntaxträdet, den anropar scannen som en vanlig funktionsanrop när den behöver nästa token för att kunna jobba vidare. Så kommer det att gå i den exempelkompilator vi kommer att jobba med på labbarna. Och vi kommer i den här kursen att koncentrera oss ganska mycket på lexikalisk analys och syntaktisk analys. Och skulle jag säga de delarna som man behöver mest sen när man ska jobba med. Om man ska använda kompilatorteori och kompilatorteknik i andra sammanhang. Men vi tittar på de andra sakerna också. Och det vi ska göra nu är att titta mer på parsen.
den syntaktiska analysen och se hur den jobbar med grammatik. Eller rättare sagt, vi ska titta på grammatiken och se hur de ser ut. Om det är en fråga. Jag är säker på att det inte har lyckats vara helt perfekt på grammatik. Den syntaktiska analysen jämför indata, den här tokensekvensen som kommer från skannen, med grammatiken för språket. Och ett exempel på en grammatik. Hur gör man då? Ja, säg att vi har uttryck. Nu skriver jag expression här så att jag skriver på engelska i anteckningen här. Jag brukar alltid blanda ihop dem och försöka översätta on the fly. Ett uttryck, en expression, kan vara en identifierare, en identifier. Och det där är då en grammatikregel, eller som heter produktion. Och själva sättet att skriva med den pilen och så är kallas för BNF-notation, Marcus Nauer-form. Ett uttryck, en expression, kan också vara ett tal, namn. Och uttryck blir ju lite klena om man bara kan vara identifierad av tal. Så vi säger så här, att om vi tar två stycken uttryck och skriver plus i den, och då blir det ett nytt uttryck. Sen skriver jag så expression, kan vara expression 1, och sen står det plus, och sen kommer expression 2. Att jag sätter ett om två här, det är bara för att man inte ska luras och tro att det måste vara samma sak som står på tre stämmorna. Så att till exempel då, om jag skriver 17 plus x. Ja, skannen kommer ju att ta 17 och säga att det är identifierare. Nej, jag menar ett tal. Den kommer att ta x och säga att det är identifierare. Och den kommer att ta plusset och säga att ja, det är ett plus. Så ut ur skannen kommer number, plusoperator, identifier. Och det vi gör nu med grammatiken här, så långt, vi är inte färdiga med grammatiken. Så långt. Det är att vi tillämpar, ja, först den första regeln här. En identifierare kan alltså tolkas som ett uttryck. Så att det här, när det står id där, det är ett expression. Number, ja, det kan också tolkas som ett expression. Så att jag tolkar number som expression. Och sen kan vi använda den tredje regeln här, expression plus expression. Och tillsammans så blir de ett nytt uttryck, en ny expression. Och antingen kan man se det från det hållet som jag gjorde nu, att jag tar ett tal och tolkar som ett uttryck. Eller så kan man se det från andra hållet. Ja, ett uttryck, vad kan det vara? Jo, det kan vara ett tal. Det kan vara en identifier och så vidare. Jag skriver till ett par rader till i grammatiken här så att den blir lite mer fullständig. Om vi har plus så vill vi ha inte minus utan vi tar gånger istället. Så expression 1 gånger expression 2 blir ett nytt uttryck, ett nytt expression. Och så
kan man sätta ett uttryck inom parentes och så blir det ett nytt uttryck. Så att jag skriver som ännu en regel här att expression kan vara först en vänster parentes och sen står expression 1 och sen en höger parentes. Och så hade jag en sista regel här, att förutom alla dessa uttryck så kan vi ha tilldelning, alltså assignment, som en egen sak i grammatiken. Och vad är assignment? Jo, då står det till exempel identifierare, sen står det ett likhetstecken och sen står det ett uttryck. Så att assignment är en identifierare, sen kommer ett likhetstecken och sen kommer ett expression. Och en sån här grammatikregel kallar vi för en produktion. Om man nu ska se det som att uttryck producerar uttryck plus uttryck två, eller hur man ska se det. En grammatikregel, om man ska vara lite mindre. Man kan också skriva ihop dem. Så att till exempel de här två reglerna. Att en expression kan vara en identifierare. Och expression kan vara en number. Ja, det kan vi skriva ihop på det här viset. Att expression kan vara identifier. Eller, och sen ett sådant där streck då som används för att säga eller. Ungefär som bitvis eller i C. Nu ser vi kanske också varför vi talar om produktioner och inte bara regler. För det där ser ut som en regel, men det är två olika produktioner. Så där har vi en liten grammatik för ett väldigt enkelt språk som egentligen bara har tilldelningssatser på det sättet. Och man brukar kalla det för en kontextfri grammatik. Jag skriver det här. Kontextfri grammatik. Kontextfri grammatik. Och varför heter den kontextfri? Ja, kontext betyder ju omgivning eller sammanhang. Och att den är fri från kontext, fri från sammanhang, det är bara att ja, de här reglerna gäller överallt i programmet. Det är inte så att när man är innanför parenteserna i ett uttryck och jobbar, ja, då gäller inte riktigt de här reglerna längre. Utan var man än är i programmet och håller på att analysera, det är samma regler hela tiden. Det är det som är det. Ni hänger med på att man kan beskriva grammatiken för ett språk med hjälp av sådana här regler. Så då ska vi gå tillbaka till vårt exempel med POS och rate gånger 60 och det här. Tillämpa vår lilla grammatik på det. Nu ser jag att det stämmer inte riktigt här. Den här semikolonen måste bli någonstans. Så att jag får ta och lägga till det i grammatiken för att det ska stämma på vår tidigare exempel. En tilldelning, alltså identifierare, ett likhetstecken, eller expression och ett semikolon. Då försöker vi analysera det där med hjälp av grammatiken och själva exakt detaljerna i hur parsen jobbar, det kommer vi inte att titta på. Men vi kommer att helt enkelt försöka bygga upp ett träd här som stämmer. Och då har vi att alltihopa
ska vara en tilldelning. Så att här drar vi ett streck. Och här är inmatningen och här är trädet. Ja, vi ser att designet består av identifierare, likhetstecken, expression, semikolon. Fyra. Och nu får vi då ett, just här under ord med fyra träd under, så att vi ser att vi bygger träd med olika antal noder, eller under varje annan ord. Identifier. Assignment. Expression. Semikolon. Nu stämmer det med grammatikregeln längst ner. Assignment består av identifierare, likhetstecken, expression och semikolon. Och vilken identifierare? Jo, det är ju pos som kommer in. Så där har vi denna token. För att ja, egentligen är det ju fel att rita upp texten på det här viset. Vi jobbar ju i parsen med tokensekvenser. Så att jag drar lite ringar runt här så att man ser att det är tokens och inte enskilda bokstäver vi jobbar med. Expression. Och det är ju den här biten som är kvar och tolkas som ett uttryck. Så vi tar och tillämpar den regeln att ett uttryck är ett annat uttryck plus ett tredje uttryck. Och nu när vi i det här trädet, denna expression, ja, det är ju den där, init. Så att då får vi tillämpa regeln som säger att ett uttryck kan bestå av en identifierare. Så. Och vilken identifierare? Jo, det är init. Här borta till höger. Och nu är den där biten kvar. För att matcha det så får vi använda den här regeln som säger att uttryck kan vara uttryck gånger uttryck. Så. Och sen får vi ta då det här uttrycket. Ja. Det är ju en identifierare, så vi använder regeln som säger att uttryck kan vara identifieraren. Och vilken identifierare? Jo, rate. Och sen på andra sidan så får vi använda regeln som säger att uttryck kan vara ett tal, namn. Och vilket tal är osexigt? Så. Nu har jag alltså byggt upp ett träd här som beskriver den syntaktiska analys vi har gjort. För att innan vi har gjort det, innan vi har jämfört med grammatiken, så vet vi liksom inte. Det kanske skulle kunna finnas ett språk där tilldelningen tar slut här och plusset betyder att nu kommer en ny sats. Det vet man ju inte förrän man har kollat i grammatiken. Och det här som vi har gjort här brukar kallas för parsträd. För det är ju resultatet av parslinjen. Och ibland kallar man det för ett konkret syntaxträd. Och varför heter det konkret syntaxträd? Här ska vi förklara sen när jag kommer till de abstrakta syntaxträden också.
För att här har vi en massa information som beskriver hur saker tolkas i grammatiken. Men om vi bara vill veta hur vi ska räkna här i det här uttrycket, så kan man förenkla lite. Jag drar en pil och ska säga förenkla trädet. Till exempel så det här att denna identifierare, förutom att vi ska plussa ihop den med något, kan tolkas som ett uttryck. Det kanske inte är så intressant. Så låt oss göra om trädet till sin enklaste form. Här har vi tilldelning. Vad är det vi tilldelar? Jo, pos ska få ett nytt värde. Var kommer det ifrån? Jo, det kommer från en addition. Och vad är det där delar ihop? Jo, det är inligt och den där multiplikationens resultat. Så. Och vad är det vi multiplicerar ihop? Jo, det är rate och 60. Och det där kanske vi känner igen, för det där var ju vad vi ritade upp att parsen faktiskt genererade när vi ritade fasen. Ut ur parsen så kom det där syntaxträdet. Och därför kallar vi det här för syntaxträ, till skillnad från parsträ. Och man kan även kalla det för abstrakt syntax här. Och vad då abstrakt och konkret som vi sa? Jo, när man abstraherar saker och ser dem på en mer abstrakt nivå, då kan man se det som att man tar bort detaljer. Om jag tittar på er 20 personer som sitter här, så kan man antingen räkna upp var och en, eller så kan man abstrahera bort sådana detaljer och säga att ja, det här är klassen som sitter här. Så att vi abstraherar bort detaljerna, får kvar bara vad som behövs för att gå vidare i komponat. Och det är då syntaxträdet, eller det abstrakta syntaxträdet. Sen får man också se upp lite med språkförbistring och terminologi som används på lite olika sätt. Ibland så kallar man det där för syntaxträd och så, men i den här kursen säger det syntaxträd, parsträd. Och det är syntaxträd där man sen jobbar vidare med. Om vi bygger upp en datastruktur med struktar och pekare och saker, då är det ganska säkert ett sånt här träd, inte ett sånt där. Och sen ska jag också säga att det är inte nödvändigtvis så att man faktiskt bygger upp det här trädet i form av struktar och pekare i datorn, i minnet, utan man kanske matar ut saker allt eftersom man hittar de olika noderna istället för att verkligen allokera minne och bygga upp trädet. Men i vilket fall som helst så kommer parsen att gå igenom programmet, gå igenom reglerna på ett sätt så att den kan, om den vill, bygga ett sådant här träd. Bara så att ingen sedan blir förvirrad och tycker att man det skulle ju komma ut ett syntaxträd i pars, och så gjorde det inte. Så. Då har vi sett parsträd och syntaxträd. Några frågor på den saken? Nej. Och för att kunna räkna ut resultatet i en process på 16, då måste man ju ha gjort någon form av analys, till exempel för att kunna se att gånger ska göras för ett plus. Nu vet ni hur en komponator ser ut. Och vi ska prata lite om några stycken olika termer här egentligen. Det första som jag tänkte säga är front-end och back-end. Vi delar ju upp kompilatorn i de här olika faserna, men ibland så talar man om front-end och
back ett, alltså främre del och bakre del. Och då är det ungefär så att fronten är det vi har kallat analys och backen är det vi har kallat syntes. Man skulle också kunna säga att fronten analysdelen har med källprogrammet att göra, källspråket. Medan backen eller syntesen har med målspråket att göra, alltså den maskin eller vad det nu är man genererar kod för. Skander och Porsche hör ju typiskt i fronten. Att bygga upp sådana syntaxer, det har ju ingenting att göra med vilka register som sen finns i processorn som vi genererar kod för. Och backen sen, ja, när vi lägger ut saker i register så bryr vi oss inte om hur programmet från början såg ut och vad vi kallade variabler och sånt. Så att idealiskt så skulle man kunna göra det här i två delar. Jag bygger en kompilator från den för C och backen för x86-arkitekturen och sen när jag vill ha en Java-kompilator som kompilerar direkt till maskinkod för x86, då bara byter jag ut frontenden mot en Java-frontend istället för C-frontend. Nu är det kanske inte riktigt så enkelt på riktigt, men det är lite bra. Okej. Okay. Vi ska titta lite på hjälpmedel som man har. Nu kommer vi ganska mycket i den här kursen att helt enkelt skriva kompilatorn i C. Vi skriver en Scanner i C, vi skriver en Porsche i C och så vidare. Med en del tekniker som vi kommer att lära oss för hur man gör. Men det finns verktyg. Bland de hjälpmedel så är scannergeneratorer en sån här praktisk sak. Scannergenerator. Och exempel på en sån, eller det klassiska exemplet är Lex. Och vad gör man där? Jo, man matar in regler för hur tokens får se ut. Till exempel att den identifierar att den börjar med ett tecken, en bokstav, A till Z, och sen följer noll eller flera bokstäver och siffror. Och så kommer scannergeneratorn Lex att generera en scanner som sedan analyserar innehållet. Och ihop med det har vi parsergeneratorer. En parsergenerator. Och det klassiska exemplet på en sån är Jack, där Jack står för Jack Mother Compiler Compiler. Thomas, ja. Om du har flera regler, kommer det påverka hastigheten? Jämfört om du skulle ha en assignment som är, har en regel att det får vara expression plus expression. Då hade du fått ett mindre träd med fler regler. Det kommer ju påverka hastigheten på kompilatorn för att det blir lite mer kod, lite mer komplex kod. Förmodligen inte särskilt mycket, men det kan påverka hastigheten på kompilatorn. Sen det färdiga programmet påverkas nog inte, för att om jag bara använder plus och inte gånger, då kastas ju allt som behövs, skulle behövas för gånger bort innan vi kommer till genererad målkod. Så att om kompilator ska kompilera ett större språk så kan det bli lite långsamt. Och Porsche-generator, om man stoppar in en stor grammatik. För det är så att vad Porsche-generatorn gör är att jag tar den här grammatiken som jag skrev och så stoppar jag in den som inmatning. Och istället för att skriva ett eget C-program som gör parsningen och alltså analyserar enligt grammatiken och så genererar Jack ett C-program som är en parsning. Och Jack måste då, man har fler regler i grammatiken som måste Jack jobba med, så Jack kan bli lite långsamma. Men överhuvudtaget så är det sällan sånt här spelar roll. Det tar någon sekund att köra även en väldigt komplex grammatik genom Jack. Och ja, ni vet att en kompilator, även ett stort program, tar några få sekunder att kompilera. Och hur stort det är, det är kanske bara väldigt lång tid att kompilera, det är riktigt stora grejer. Jag tror att det är få här som har skrivit ett program som tar mer än sekunder att kompilera. Så för det mesta bryr man sig inte om det, utan det gör man. Kompilatorn är tillräckligt snabbt.
Men sen då det färdiga genererade målprogrammet, det som man kompilerar till, då har man ju tagit bort allt utom det som verkligen används. Om det är svårt på frågan, det var så det. Ja. Ja, tillbaka till gällande skandinavisk parsgenerator. Vi kommer alltså att titta på göra en egen pars som man sitter och skriver för hand i sidan. Men vi kommer också få använda, ja, inte Jack utan nästan Jack. Det är ett verktyg som heter Bison som är GNU, Free Software Foundations, fria variant av Jack. Och på samma sätt så finns det en fri variant av Lex som heter Flex som också kommer att använda. Flex betyder också lite grann att det är också en Microsofts produkt och så. Det är också fria Lex. De kommer vi ha. Ja. Sen innan vi slutar så ska jag bara ta en term till här, eller två termer till. Och det är statiskt och dynamiskt. Som vi kommer att se ganska ofta i kursen här. Och vad betyder då statiskt och dynamiskt? Vad de är motsatser? Jo, i vanligt språk då så brukar statiskt betyda att det står still och är långsamt, och dynamiskt betyder att det rör på sig. I det här fallet så menar vi för det mesta vid statiskt, då menar vi vid kompileringstillfället, när kompilatorn läser källkoden. Då är det så koden så att säga statisk.
Medan dynamiskt betyder vid körtillfället, när vi har kört igång programmet. Så statiskt är lika med vid kompileringstillfället. Medan dynamiskt är lika med vid körtillfället. Ja, nu ser vi verkligen att han stiger sönder och sönder. Till exempel dynamisk och statisk länkning. Dynamiska och statiska kontroller av programmet. Fråga på det. Nej, flyglarm och klippar nu så att det inte gör det. Tack. Ut för det. Ja, det är så kul.